kommer långt från den mentala segern. Den här familjen vinner en runda på 35. Och titta, vilka sladdar! Gör 34, 18, 30, och den är hela snabbt. Lurar bilen att tro att man ska tåga på 3000 bar för att man ska hålla upp i turbotrycket. Så det stänger av tärningen och då exploderar bensin i avgåsröret under tiden då. Det blir en 1061. Den här bilen dricker inte en 8 liter per bil. Och så väntar vi på Caroline också. Gör 3867, men det blir 1092. En 42 fjärde tid, 4.5 efter. Då har vi hand på Stigvist på väg här. Och han sätter en tid som är på 1.15.72. Går upp i täten med 8500 delar. Gott. Det har varit lite C-förarvingel ut efter den här. Tillhör det också toppåkern med Likberg som Morell. Där går det. Väldigt vad långt ut så kom. Gör 34.53. Gång till toppen på 7.00 delar. Kommer Morallan. 7. Det är 6100 delar då. Här kommer då Bengt Johansson. Gör tiden 17.00. Här förbättras med 1.59. Och då ska vi se. Solan blir snabbast. Renar då. Hade tiden 14.69 förra gången. Kommer Söder Johanning. Och gör tiden 13.97. Händer det någonting eller alltså att vi kan växa, det är säkert bara. Då har vi den sen, gjorde
73 förra omgången gör nu 11.54. Och Jesper, vidare, eller? Och här har vi då Mikael Dahlstedt som gör en tid på 35. Och det är 200 delar. Då ska vi se vad vi kan få för tiden kommer här.